Där hade vi dig, ja. Trivs du bra där i baksätet? Jag har inte kommit innan. Nu har jag kommit in. Okej, men då börjar jag fixa igång med övnings loadout, vilket är en GBU-12, tre Snake Eyes, en Phoenix, en Sparrow och två Sidewinders. Samt givetvis Lantern-kapsen där. Request refueling. Request rearming. Okej, okay, så just nu håller vi på med refueling och rearming. Så den är på. Reaktor sitter på. Det är oklart hur mycket bränsle vi hade, men det är där har vi 19. Refueling complete. Ja, refuelingen är klar nu, så då ska de bara fixa ombeväpningen. När ombeväpningen är klar så låter vi fixa ground power och allt det där. De håller på och hänger last just nu. Rearming complete. Kommer lilla bomben. Är klar. Jag begär att ground crew fixar oss el och luft. Chief, turn on the ground power. Copy. Chief, connect ground air supply. Ground power is now on. Där kommer strömmen. Yes, bekräftar. Copy. Ground air supply is now connected. RIO contest. Radio 5x5. Uppfattat, utmärkt. Jag armerar ditt stol också, för jag är så snäll. Det hade jag i och för sig redan gjort, men i alla fall så vitt jag vet. Vi börjar med höger motor. Jag stänger huvuden. Uppfattat. Armar och händer innanför åkturen at all times. Utmärkt. Så, där. Ground nav mode. Cap starting pos lat long. Ja, så du får börja med INS när du vill. Ja, jag håller på. Strålande. Vänster motor. Fjorton åtta. Lång. 13. Han lever fortfarande.
Ingen kontakt på kanal 13. Ja, jag hör honom. Det är inte jag, intressant nog. Asså. Vad är den manuella frekvensen? Har du radio på booth där? Det har jag. Här är den tackan. Som sagt, jag hör honom inte, så jag ställer om till kanal 18. Ja. Ja, nu hör jag Magic. Darkstar. Ja, Darkstar. Ah, jag hade volymen nedställd, så vi ställer tillbaka till chatten så får vi se om jag hör då. Nej, jag hör honom fortfarande inte. Vi snackar med Darkstar istället. Men du hör Darkstar. Jag hör Darkstar loud and clear. Det är märkligt. Pilot är klar. Ja, alignment är på gång. Du vet hur du kan se hur långt alignment har kommit, eller? Nej, det vet jag faktiskt inte. Det är den nedre skärmen där som har ju ett läge som repeterar vad jag ser här bakom. Så du kan få fram bra av den skärmen. Yes, är det log eller cruise eller vad fan? Nej, de brytarna bredvid de brytarna. Yes. Där finns den som är, vad heter den, HDI. Om du flippar den så kan du välja mellan navigationsskärmen och... den ja. Jo, men den ska redan vara på navigation. Men jag förstår inte hur jag ser men du... Nej, men den ska inte vara på den ska vara på radarskärm i såna fall. Du ska ha den så att den speglar min vad heter den TDI eller TID. Okej. Yes, då står det AL plus 49 och 46. Yes, och så ser du den lilla vinkeln som långsamt vandrar uppåt. Okej, det är uppfattat. Så, dagens program kommer innehålla test av GBU-12, test av Phoenix om möjligt och test av Snake Eyes. Samt eventuellt också test av Dump and Burn om jag lyckas utföra det. Har Rio någonting att tillägga till programmet? Nej, jag håller på med min, fortsätter med min checklista här. Jag har uppfattat. SAI Uncage... Hade vi den då, där. Radar Warner Power. Det är den. DCS pop-up group 218440 at 1000 flanking. Darkstar, pop-up group 217440 at 1000 hot. Colt 11, Darkstar, bra 214445 at 7000 hot. Colt 11, Darkstar, bra 215445 at 6000 flanking. Där dök radarvarnaren igång. Mm.
Klar och taxa. Negativ. Uppfattat. Där, så. Det tar lite längre. Jag har aldrig kört upp en uppstart här, så det tar lite längre tid att hitta grejer. Det är lugnt. Mission waypoints har vi ingen, och det andra har vi inte. Och vi är aligned, så att nu är vi klara att taxa. Uppfattat. Shooter bekräftat att vi är klara att taxa. Ground crew, stand clear. Chief, turn off the ground power. Chief, disconnect ground air supply. Uppfattat, ground power är nu off. Parkeringsbromsen är borta. Nose wheel steering bekräftat fungerar. Jag hade tänkt att anropa tornet, men tornet är lite efter. Tornet vill att vi ska begära startup, så. Dessutom, det finns inte så mycket annan trafik här just nu. Sådär. Be tornet om ursäkt från mig om du vill. Fäller ut vingarna. Colt 1-1, request taxi to runway. Bekräftar att vingarna är i utfälld position. Klaffar nere. Stämmer. Vi har starttillstånd. Yes, jag vet. Ja, du hör också. Jag hörde allt väl där bak. Yes. Då sätter vi igång då. Fear the bones. No hands. Hjul upp. Rio, stängde du av min Walkman? Nej, inte vad jag vet. Nej, det var bara jag som gjorde det. Jag tyckte... Det är inte en F-14 om jag inte får skylla på Rion lite. Så, då ska vi klaffa uppåt så att vi inte har en alltför obekväm flygning. Rio, vad vill du öva först? Luftmål eller markmål? Landtörnen verkar inte vara uppvärmd än, så att... Det är uppfattat. Vi går över till luftläge. Nu ska se, var det den där? Shooter bekräftar. Flygplanet är nu i luftstridsläge inklusive TV och Phoenix.
med och gör så. Ska vi se. Attack. Jag saktar ner lite. Låser på den då. Har du master arm? Svar ja, master arm ska vara på. Har du låst på killen? Jag vet inte, jag har hookat honom. Alltså jag ser inte samma bekräftelse som jag skulle se om jag hade min vanliga RIO bara, men jag kan, jag har ingenting emot att köra iväg en Phoenix bara för att se om det funkar. Jag försökte köra iväg en här, men det gick inte. Jag har för mig att det är jag som har launch authority, men jag har en egen knapp här bak. Okej. Fox free. Det gick det iväg något. Som sagt, pilotens prerogative. Vi får se om vi lyckas plocka någonting med den där Phoenix-roboten då. Jag har nog tappat låsningen på den, vad den nu var för, vi sköt på. Jag har fattat. Det finns en till, när helst du vill ha den så. Kom också ihåg att det här är ditt plan, jag bara flyger det så. Se till att led mig in mot vad du nu ser. Yes. Den där Phoenix-roboten ser vi nog inte igen. Luftvärnsrobot från Batumi. Jag lägger mig parallellt med kursen. Jag ser ingen robot, så det verkar inte som att de har skjutit något. Jag såg rökstrimmor från en robot tidigare, så. Ja, men ingen nu. Jag har fattat. Nu ska vi se, då är den. Jag slänger runt. Jag tar ut vingarna igen. Det är väl bara att sätta dem på auto. De ska så vara på auto. De ska vara på auto så vitt jag ser, men men om du svänger hårt så ut förrän de gillar inte G. Jag har ingenting emot dem att hantera vingarna någorlunda manuellt i alla fall. Ja, men det spelar ingen roll, för då de är låsta så att säga. Den vill inte manövrera vingarna vid höga G. Jag uppfattat. Mm. Jag hade någonting här på radarn precis.
Tar du och svänger runt till klockan 10 ungefär. Vi ska se om vi kan få in någon av dem på scope. Kurs 200. Eller vill du ha lite mera kurs? Ja, fortsätt. Batumi tycker inte om oss igen. Sväng runt och gå norrut till Puti. Uppfattat, sväng mot Puti. Robotar i luften, robotar i luften. Vi går parallellt och stiger. Och styr mot Putin. Det är win-win-win. Jag har tappat visuellt på robotarna. De måste skjutit på absolut max räckvidd, så jag tror att vi är rätt säkra här borta. Ja, jag är inte orolig. Trots att det är jag som flyger. Det var första gången. Jag är inte rädd för dem alltså. Jag ser Pudi där nere, rakt framför oss. Fortsätt bara. Fortsätt runt ön där. Ön precis vid inloppet av floden. Ja. Uppfattat. Jag ska bara konsultera handboken här lite snabbt. Uppfattat. Så du placerar mig lite i en holding pattern medan du gör det? Ja. Jag uppfattat. Ska vi gå tillbaka och se om vi kan få fram någonting på radarn igen? Fattat. Jag lägger mig så att nosen pekar på Tumi. Ja. Alternativt om... det ska tydligen finnas en MiG-19 rakt framför oss enligt radarvarnaren annars. Jag får inte upp någonting på radarn, det är det som är så... irriterande. Det brukar inte Jester heller få. Och du, det är mycket trevligare att snacka med dig igen. Unable. Unable. Can't do that. Kurs är nu 160 Batumi. Korrigerar 170 Batumi.
Kan du svänga 20 grader höger? Det kan vi nog ordna. Lägger kursen 190. Det blir bra, du kan gå ut rakt där. Jag har fattat. Nej, sväng tillbaks igen. Höger, höger, höger. Jag vill ha honom mitt i konen här. Bekräftat. Så, nu är han mitt i konen. Nu kan du gå ut på rak. Nu vänder kurs 200. 42 miles som jag inte har. Nej, det kan inte vara. Han måste vara strax över 20. Jag har fattat. Byt ut där. 29. Vi kommer komma lite för nära betungning snart igen. Så, nu kanske det är en låsning. Nu är det... Nej, då försvann han. Det är märkligt. Mycket. Ja, vänd om då innan du kommer för nära. Jag fattat. Tråkiga var att de här tutorialuppdragen står man bara på marken och så låser man på... Man fick liksom inget sammanhang hur en intercept går till. Nej. Jag har inte gjort dem så jag får väl göra det vid tillfälle. Hur ser Lantin-podden ut? Vi skulle kunna byta över och gå och besöka krysset annars. Ja, jag hade haft en... Vänta en liten stund till se om det händer någonting här. Jag fattar inte vad den inte gör någonting. Det finns liksom en brytare med tre lägen på och ett av dem är på. Det var det jag gick in på i manualen för att kolla. Där du, standby. Så. Nu är den strax klar. Uppfattat. Så nu håller jag på och fäller ut den här. Så. Kan vi ändra om till där. Jag hoppas att krysset inte ligger för nära Batumi, men om du gör det så är det bara bra övning. Ja, jo, men den ligger väl precis på gränsen, tror jag. Skulle också säga det. Jag börjar svänga in mot land i alla fall. Sådär. Nu ska vi se. Vi ska air to ground. Jag uppfattar att slår över air to ground. Ja, så jag pratar Lantin nu. Ja, ja, det gör jag också. G-rates. Där nu. Inspekterar du nitar och läder? Ja, det ska finnas. Den ska gå över till... And why does not it comply with regulation? Det ska finnas en sån här läge där man bara tjuff så går den över till en till titta där hadden tittar. Jag behöver bara kolla mina där. Den weapon den ska vara där. Varför gör den nevermind. Så länge kontrollen där, så. Just det, det är du som hanterar bomberna nu, kommer jag ju på.
Ja, GPU-tolvan ska vara så vitt. Nu ska vi se bara vilken balk den hänger på. De två främre. Men om du går norr igen och lite norr om ön där bara. Ska vi se, och så sätter vi den på här. När du går tillbaks igen. Yes. Så försöker du lägga. Det finns ju den här hood-symbolen, vad är det, med någon prick och två vinklar. Svar ja. Nu är Lantin-podden riktad så att den ser, siktet ligger där den sitter. Så du kan ju lägga siktet på krysset då sen, om du ser det. Uppfattat, men då, jag ser ju redan nu krysset och vi ligger tillräckligt långt bort för att jag ska kunna gå in i en mjuk dykning. Fast nu verkar den ha unhuggat sig, eller ser den fort? Nej. Det, jag ska inte säga någonting om saker jag inte förstår. Gå ut och lägg den, så ska vi se här. Xbox the spot. Ska vi zooma in lite. Saddam Husseins fordonskolonn i sikte. Jag ska kunna få en där point track så. Nu ska du flyga mot, du har, om du tittar i displayen där så har du ett streck på det horisontella streck. Yes. Och sen ska du släppa bomben. Jag kan inte ens välja bomben, det är det. Har du valt air to ground? Ja. Ja, då behöver du inte göra något mer. Okej. Okay. Jag har redan valt bomben åt dig. Ja, okej. Okay. Bra. Det tinnar. Ja. 6 5 4 3 2 1 släpp, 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 släpp. Ingen fällning, ingen fällning. Inte bara. Jo då, det gick iväg. Eller nej? Nej, det gick inte iväg. Alltså det är någonting med min vapenväljare som inte fungerar. Jag kan välja alla air-to-air vapen men inte air-to-ground. Och jag har air-to-ground inställt. Men det ska stå ord på skärmen. Det gör det inte. Den ska vara liksom på inget vapen när du ska air-to-ground. Ja, det, men som sagt, det är, ord ser jag ingenting av. Jag är inte säker. För nu har vi inställt på manuellt här, så du kommer inte få någonting i head-up displayen, utan det enda du har gå på, det är det som är, syns i podd, som podden har. Jag har fattat. Vi ska se. För jag har GPU-12 vald, nose tail fuse, stationerna selected. Kanske var det som var problemet med robotarna förut. Nu vet jag vad problemet var. Jag är en idiot. Jag hade air combat mode inställd. Inte, vilket är en annan sak än air to air mode, förstår du? Ja. Så air combat mode är när du i princip bara står över hela kärran till att fokusera på luftstrid. Men yes, det finns fortfarande en helt annan inställning för HUD-en som är air to air. Ja, och där ska du ha air to ground. Ja, och det har jag redan. Så. Nu står det OD. Så då prövar vi igen. Ja, kör upp norr om ön där igen.
Och sen när du svänger bort från målet, tänk på att när du svänger för tvärt så tappar lasern låsningen. Och då är bomben bara en dum bomb. Jag svänger efter flygplatsen. Funkar det för dig? Eller är det för långt? Ja. Nej, det är för nära. Jag har ställt över landing till HUD mode igen. Yes, jag får datan på min HUD. Nej, men det är bättre att lära sig sådana saker nu än senare. Ja, precis. Jag gör så här. Jag kommer använda ön lite som en slingshot. Så jag svänger ut över vattnet och sen rakt mot krysset igen. Jag stänger av efterbränningskammaren ungefär när jag påbörjar svängen. Igen. Jag tror våran radar är trasig. Vad har hänt med den? Någon over-G där innan. Vad har du tagit ut för max G? Det vet jag inte. Du har en G-mätare med en skvallernål på. Vart sitter den då? På högersidan någonstans. Ovanför högra knät. Antingen, jag vet inte vilken av dem det är. Jag har två stycken. Ja, nu ska vi i alla fall titta på TV så att... Jag svänger runt. Ja. Alltså jag hade ju några negativa G där när vi svängde bort från krysset, så det kan vara det. Jag är inte visuellt på krysset ännu. Jo då, nu ser jag det. Jag förflyttar oss lite mjukare åt det hållet. Ja, du ser ju vad jag ser. Yes, det gör jag. Jag hade inte träffat förra gången ändå. Jag hade ju... Default laserkod var inte... är ju 1688. Så jag trodde att både bomb och lantern var inställt på det. Så jag glömde kolla för säkerhets skull. Självklart var det inte så. Bra, då har vi båda lärt oss någonting av vända 1. Ja, jag lär mig hela tiden. Jag ligger i en aningen små djupdykning här. Eller väldigt lätt dykning snarare. Sekunder. Nedräkning från 3.
10. Tre, två, ett. Släpp, släpp, släpp. Bomben gick fortfarande inte iväg. Oklart vad som gick fel nu. Eller jo? Jag wastade bort flygningen, men bomben fälldes tydligen. Men den finns inte kvar på vår balk i alla fall. Jag fick inte, får inte fram den på F6, men... Oklart var den träffade dock, jag ser inget nedslag. Nej, den flyger väl iväg någonstans. Ja, jag får... Alltså, just den där bortsvängen från målet, det är en reflex för mig, inser jag. En som jag får träna bort. Vilken höjd ligger vi på, förresten? Vi kan ju ligga på 26 000. Du dyka ens för att... träffa. Du behöver ju bara släppa när timern går in, menar jag. Du behöver flyga rakkurs. Yes. Annars kan vi byta till Snake Eyes så kan vi pröva den metoden också. Ska vi ta... Vi hade ju lite markmål vid våran bas. Ska vi köra... Nu behöver vi inte tänka på SAMS. Men nu behöver vi ju i och för sig egentligen inte tänka på SAMS. För om de träffar oss så är det ju bara skitsamma. Jo men precis. Men jag byter Snake Eyes då, så tar vi oss runt och anfaller med lite högre fart. Jag hade ju bara velat få en laserbomb och funka vid något... Så. Alltså det där känner jag igen. Oavsett vad jag gör med laserbomberna så tycker jag mig inte att få dem att funka vid något tillfälle överhuvudtaget. Men vi kör Snake Eye anfall och sen så drar jag hem och landar. Mark 82 gäller. Mark 82 FNK ska de heta eller något sånt. Jag har bara Mark 82 H eller L. Vill du köra en och en eller? Ja, Lippel, alltså, eller? Det överlåter jag åt dig. Vi kan köra Ripple eftersom det finns många mål där borta. Ja, nu fick jag upp en CCIP dessutom. Det har Jesper aldrig givit mig, så det är uppskattat. Nu ska vi se. Ripple... Pairs... Upps, fan också. Mitt fel. Quantity 4. Vi har bara testa tre ombord. Tre då. Okej, då överlåter jag åt henne att... Där, nu är det du som jobbar. Ja, mitt jobb är färdigt. Yes. Jag tänkte att du skulle säga överlåt åt henne att hålla utkik över vad resultatet blir bara. Men... De gick inte iväg. Men vet du varför de inte går iväg? Nej. Du skjuter kanon. Nej men alltså, det är inte enda anledningen, utan jag har liksom, jag vet liksom vilken... När jag trycker på den knappen och märker att det inte händer någonting, då trycker jag på avtryckaren av ren reflex för att se liksom, aha, har jag gjort det fel, så... Ja, okej. Okay. Jag ska bara kolla så att mina kontroller inte har... Nej, ja, men det är my bad. Vänta. Vad har vi... De bomberna någonstans då? Där. Det var inte 82-or va? Det där var 84-or tror jag. Nej men Snake Eyes är 82-or. Ska vara ja, det. Ja, det var fel. Jag tyckte det var en... två. De låg efter varandra. Det såg ut som att det var en stor bomb. Så... Bra, se vad det händer åt. Yes, men då prövar vi igen då. Fällen. Vad sa du? Bara fäll en bomb.
Det vore osäkert att göra det utanför the range, så jag svänger in och gör det på X-marks spot. Jag undrar vad de som äger den där flygplatsen tänker om att den används som en simulerad target range i precis halva den simulerade världen. De gick iväg. Alltså det där ljudet gick ju inte att missta sig på. Du träffar vid sidan av. Det kan jag leva med. Ja, det var jag som inte... Det är lugnt. Bryta det här bak. Vår GBU har fortfarande inte respawnat för övrigt. Nähä. En del av dem undrar om vi någonsin hade den ombord. Jo, men den respawnar inte därför att vi har inte slut på GBU-er, väl? Är inte så? Vi har bara en GBU ombord, och det var den. Eller hade. Ja, vi hänga ner på vi kör ett bombanfall till och sen så sticker jag tillbaka och landar då. Vi har inte fått några nya bomber heller för den delen. Jo, det har vi. Nya Snake Eyes har vi fått. Jaha, inte på min skärm. Jag kör en visuell koll, så att speak. Ja, men alltså jag tittar utifrån och jag ser där är vi tomma. Det är lustigt. Mitt plan säger att vi har inte fått några GBU-er, men vi har fått nya Snake Eyes. Så vi går in och tar en titt helt enkelt och ser om jag får fälla de här. Ja, precis. Fäller in vingarna. Man ska ju när man ska... En av dem där kommer missa grovt. Ja, men en träffade jag då. Okej, men då sticker vi hemåt då. Yes. Säkra alla system. Ja, vi är safe här. Colt, 1-1, inbound. Vad hände med Darkstar förresten? Jag har inte hört honom på evigheter. Nej, jag vet inte. Just det fanns en sak vi skulle göra. Det glömde jag nästan bort.
Bekräfta att vi dumpar bränsle. Ja. Yeah. Upphör med dumpning av bränsle. Ja, vi har gott om soppa kvar i alla fall. Jo då, det har vi. Jag ser Snacki där borta. Är det nu du börjar bli rädd, eller? Jag håller på att leka med tv-kameran. Ain't got no time to be afraid, eller? Det är bara simulator. Jag bara funderar på hur man ändrar field of view på... Har den. US Navy Airlines, this is morning card coming in for landing at Snacki. Corky, Colt 1-1, inbound. 9000 fot, 480 yes. Knop. Jag insåg bara att jag behövde ha lite bättre koll på vart flygfältet var någonstans. Eller fel. 280 knop. Du kan dra av gasen helt. Ja, det är nästan det. Vi ligger väldigt högt. Ja, fattat. Vi korrigerar. Kör ut broms också. Luftbroms. Okej, okay, då gör vi det.
ligger inte särskilt rakt heller. Så det ska jag försöka kontrollera. Vi ska ner till 200 knop liksom. Jag har fattat. Fot har vi där. Ställ ute. Klaffar ute. RIO fortfarande i planet. Ja, men du kan sänka hastigheten ytterligare. Du ska ner, du har ligger på rött där. Du ska ju ner på gult. Och så får du trimma kärran. Det här E:t ska väl ligga på waterlinjen har jag för mig. Kan ta in bromsen också. Bromsen är inne. Och så kan du ta aktivera DLC:n. The what now? Dynamic lift control. Här spoiler. Du kanske inte har det inställt. Fel knapp. Och nej, inte tillräckligt inställt för att vilja fixa med det under en inflygning. Det ser ganska bra ut. Du kan dra av gasen lite till. Du menar att stänga av motorerna? Nej, det är så illa. Var bara med nu så vi inte landar kort. Så. Där ligger du bra. Upp med nosen lite. Ja. Skulle bara siktat lite längre in på banan så. Det hade varit perfekt. Och så motorerna till idle och luftbroms på. Way ahead of you på den punkten. Ja, spoilersna brukar gå upp då, men... Som sagt, jag hade inte ställt in den så... Ja, men jag vet inte hur... Där kom de. Där kom de upp. Det var för att jag hade inte ställt in dem korrekt. Ja, de brukar alltid komma upp när den är på idle och på marken liksom. All right, men då ser jag helt enkelt bara till att taxa oss till en fin liten parkeringsplats då. Ja. Nej, det ska vi inte göra. Jag skulle trycka bort det. Och så ville den få det till att jag skulle begära take-off clearance, så ska vi inte ha det. Jag väljer taxibanan i slutet av banan då. Ja, uppenbarligen. Spoiler sinfällda. Ja, vill du mickla lite kan du ju lika gärna ta in vingarna också. Upp med klaffarna bara. Vad sa du? Klaff upp. Jag har fått klaffarna upp. Då kom spoilers tillbaka. Ja, men det är när du kör på idle som... Alltså, de där spoilers är lite som up chickens, down chickens. Ja, nu de går ju bara per automatik.
under Tomcatens alla vingar kom. Men rensa upp flygplanet nu och fäll in klaffarna. Du menar vingarna? Nej, klaffarna först. Klaffarna är redan infällda. Ja, men slatsen är ju utfällda, säger jag ju härifrån. Så klaffarna är fortfarande infällda. Så go- ja, fel av mig. Det är bara slatsen som är ute. Testa om du kan ta in vingarna då. Redan på väg. Så är det en mindre sak vi kör, kör sönder, menar jag. Vi fortsätter banan fram tills där vi startade helt enkelt. Japp. Kommer väl finnas en arg mekaniker på plats som undrar vad i helst vi gjort med hans flygplan. Luft. Frisk luft. Alltså, eller hur? Vad säger reglerna om att taxa med öppen huvud? Det vet jag inte, men jag tycker jag ser, ser dem göra det dagligen. Eller varje gång på airshows och sånt så tar de upp huvuden när de taxar hem. Vi ska ju inte vara okoolare än så, eller hur? Fast om vi ska vara riktigt coola så ska vi flyga igenom Star Wars Canyon och göra tummen upp till fotograferna. Ja, jag körde ju och den Las Vegas banan där. Den ligger ju utanför själva själva banan, så den är ju superlåg upplöst. Men det går ändå att flyga där. Det är väldigt synd. Ja, det hade varit lite coolt om de hade modellerat den, så hade det, man kört och så hade det liksom, hade man sett folk som stod och fotade. Fast den saken kan du placera ut i uppdragsediton. Det finns airshow crowd som en del av scenery. I know. Där har vi en mycket sorgsen Hawkeye. Ja. Han är ledsen för han kommer inte in i hangaren. Han har glömt bort att han kan fälla in vingarna. Va? Nej, men just det här med taxa med öppen huvud. Jag lärde mig den hårda vägen med Viggen att don't. Ja, men det är för att du med till timmen. Fattat, hade vi suttit här efter bubblan en timme på, i verkligheten, så hade vi tyckt att det här var skitskönt. Det hade vi absolut. Fast å andra sidan, jag har faktiskt en liten panel här som heter Air Condition som jag inte har slagit på. Ja, precis. Fatta hur förbannad jag är bakom. Framförallt eftersom varm Rio och manövrar är tydligen ett väldigt bra sätt att få nybörjare att spy på. Det var tydligen ett av instruktörsknepen när man plockade upp kändisar och annat löst folk i Tomcat. De flesta av Top Gun-scener spelades in på marken, men Tom Cruise ville verkligen flyga med i en Tomcat. Och han fick en pilot därefter, om vi säger så. Ja, det är det roligaste de vet. För det är inte de som behöver torka spyorna, piloterna alltså. Nej. Vår hangar är fortfarande öppen, så jag tar oss dit. Ja,
Jag trycker på off på allting som går att trycka på off. Ja, det kommer bli en liten intressant läroupplevelse för mig. När jag ska se om jag kan stänga av motorerna. Ja, det brukar ju bara vara att dra dem bakåt och sen så trycka... Så får du väl trycka på handtagen så stängs de av. Vi får se om det är så enkelt. Jag hoppas på det. Är du beredd med laseravståndsmätare då? Ja, jag har stängt av den. Bekräfta att hela planet är inne i hangaren. Bekräftar att motorerna är av, skärmar av. 0 ställer planet inför nästa pilot. Och vi borde förlora elektroniken när som helst nu. Tack för god flygning. Ja, detsamma.